Och du är så skönlös. Kom upp med det dumma trams, hör på mig nu. Jag verkar efter list och styrka. Åh för fan, lita på mig, jag är stark så det räcker. Fan. Jag borde listig och stark. Hör på mig! Ja, medan du upplever deras uppmärksamhet, befriar jag Molly. Är det förstått? Jag tänder på den här låten. Ös på den här! Han bedriver han med lappan om hemre! Jesus.